The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Locked In Combat med mig och Whippy! Ja, jag säger ja på det du sa där. Det blir bra tycker jag. Har du stängt av trä? Nej. Har du stängt av trä? Nej, har du ingen trä eller? Nej, oh, hade jag. Ja, för det hade jag nämligen där. Jag hittar ett stycke trä. Men något mycket mer hittar jag fan inte. Nej, jag tycker synd om dig. Det är synd om dig, Jinx. Ja, det är det faktiskt. Nej, men gud, hjälp mig. Kan jag få... Hallå, ja. Så ja. Mm-hmm. Nej, men det går bra. Har du... Bra. Nej! Har du trä nu då? Jajamän. Ja, det är bra. Det är bra. Aha, jag är här borta. Nu jag fattar jag. Det tror du. Jajamän, men jag har ingen sten. Stenis och stenis. Sten här är jag nog fan stängt av. Det tror jag inte att du har. Har du fått sten eller? Det kanske jag har. Har du fuskat eller? Det har jag inte gjort. Den kan ju inte ta en ju. Jag är bara väldigt bra. Mm. Jag är väldigt bra på att hitta sten. Det är så va? Ja. Men titta där ja. Jag är också bra på att hitta sten då. Alltså vad hittar du från det? Nej, sten. Ja, okej, okay, bra. Diamanter dock, är du bra på att hitta det då? Nej, inte än. Är du det då? Ja, jag är ganska bra på det. Jag ska bara höja ljudet lite här så att jag hör vart du är någonstans. Ja, men nej. Nej. Ha det som du har det. Så där ja. Vad sa du om järn förresten? Har vi autosmält på dem? Det vet inte jag. Det hoppas jag att vi har. Det är du som gjort inställningen. Har du fångat? Ja, det har vi. Det har vi autosmält på dem. Har du fångat några järn ändå? Ja, det har jag gjort. Och det var autosmält på dem. Det var det va? Mm. Ja. Diamanter då? Är det autosmält på också? Men där. Jajamän. Getting guld, diamonds. Guld har vi satt på. Bra, bra. Hade vi guld? Men vad fasen har vi guld till då? Det vet inte jag. Det var du som satte på det. Ja, men... Ja. Ja. Blockt in alltså. Ja. Det var inte igår. Du, det var ju skitlänge sedan. Mm-hmm. Det var inte förgår heller. Nej, jag brukar ju vara ganska bra på detta. Är det så? Jag kryddar lite. Man ska skryta. Ja. Det ska man. Du ville veta vart du är dock. Men ja, men jag är rätt bra på att gömma mig. Du är bra på att gömma dig. Är du bra på att döda mig? Nej, har jag dödat dig någon gång då? Det vet jag inte. Jag tror jag... Har vi spelat detta någon gång? Jo, det har vi faktiskt gjort. Ja, men jag tror vi spelade detta för typ 4 år sedan eller någonting. Ja, men vi har spelat detta. Ja. Det är rätt så säkert på alla fall. Men... Jag tror Figge var med också. Ja, det kanske han var. Ja, men ja. Du, vi har kört med utan glas en gång, vet jag. Eller bara glas eller något sånt där, tror jag. Bara glas, tror jag, känner jag igen faktiskt. Ja. Väldigt dumt. Ja, men det funkar. Men... Ja, det ja. Så... Varför gör jag sånt här hela tiden när jag behöver göra något andra grejer? Damn, titta där. Tack så mycket. Jag vet inte, jag behöver också fixa lite saker nu, typ ett sånt där vi kan göra. Så kan vi göra. Kan vi kanske göra en sån här. Men har du börjat enchanta så ändå? Nej, jag enchanta, måste man göra det också? Nej, det behöver man inte om man inte vill. Det är bara... Det känns lite onödigt. Jo, oh, det är det faktiskt. Coola killar enchanta inte, så är det ju. Aj! Exakt. Det ligger något i det jag säger. Så där. Gud, laggar det eller är det bara jag som känner att det laggar? Det är nog bara du som känner att det laggar. Okej. Oh, diamonds are forever. Nu Whippet, nu har jag full rustning. All right. Det är ju helt absurt. Ja. Kom inte hit. Det luktar skit. Det luktar värre än dynamit. Nu ska vi se. Här har vi diamanten. Nice. Hur många diamanter har du hittat då? Nej, ett
par stycken. Par stycken. Har du full rustning ändå? Jag ska göra en sån här. Vänta nu, vad har jag gjort? Jag har gjort en sån noise. Mm. Ja, har jag det? Det jo. Vet ju inte du. Det är oklart. Svar ja. Det är högst oklart. Där ska vi se. Nu ska vi se. Vi behöver ett par stycken till. Vart är du någonstans? Jag är ganska långt upp där. Var är du någonstans då? Aj, aj. Någonstans mitt emellan. Och... Så ja. Hör du mig kanske? långt, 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 långt borta hör jag dig. Asså, du gör det? Ja, okay. Just det. Vad hände det? Vad var det som lät? Oklart. Enchantar du någonting kanske? Nej. Bara otuffa människor gör det. Ja, jag menar det. Ja, ingenting sånt. Nej. Vi skulle väl inte vilja enchanta någonting? Nej. Men du, har du enchantat den då? Nu hör jag dig, tror jag. Nej. Jo. Nej! Är jag nära dig nu? Du är nära. Är det? Hjälp! Oh, du, inte en tjanta, Whippet. Nej. Det är bara fegisar som gör det. Ja. Det är bara fegisar. Shit. Alltså. Du är jättenära. Ja, visst. Frågan är vart du är. Ja. Ganska högt upp, säger du. Ja. Mm. Jättehögt upp. Vad tyst du blev, Uppi. Jag försöker lyssna. Du säger inte så mycket. Du rör dig. Du rör dig inte. Ja, jo. Jag stängt av ljudet bara. Det har du inte alls det. Nej. Vadå? Det är så sjukt störande att man tycker att man hör vart du är någonstans. Ja, men det... Jag hör att du är någonstans i närheten i alla fall. Ja. Nej! Jo. Det gör jag med. Mhm. Men där, den... Perfekt! Sjukt störande att jag inte hittade den. Eller jag menar, jag inte för att jag skulle leta efter det, men... Jo då. Snart ska vi se här. Boom. Ja. Smack. Boom shakalak smack. Boom shakalak smack. Där. Och så gör vi så där. Och vi gör så där. Oh. Bam. Seriöst, Doc. Jag har fan letat efter dig i 2,5 minuter. Har du gjort det? Är du helt färdig eller? Nej, det vet jag inte om jag är. Men jag har letat efter dig. Mm-hmm. Jag tycker inte... Jag tycker ändå att jag har hört det liksom. Ja, men... Ganska högt upp, säger du. Det är ju bara lögn säkert. Du är säkert längst ner. Nej. Varför skulle jag vara längst ner för? Ja, det vet ju inte jag. Nej. Oh, diamonds. Oh. Aho! Diamonds are my best friend! Nu du! Fan, jag kan till och med ha diamond pickaxe här. Hittar du en pickaxe? Låsa jag får du. Göra en diamond pickaxe, detta, går för lång, detta tar för lång tid och hacka med den här skiten. Har jag något trä? Sås. Med potatis. Ja, jag säger då det. Mm-hmm. Ge mig den där nu. Med den. Efficiency. Så. Efficiency. Vad kan med? Vi göra nu då? Mycket. Kan vi göra så här, gott folk? Vad är det du försöker göra? Förklara för mig, Whippet, nu vad du gör.
Ja, men jag pillar lite. Du pillar lite, ja. Det är som den här gamla reklamen. Kommer du ihåg den han med arbetskläderna? Frun kommer hem och undrar vad fan han håller på med. Han har dragit upp hela paketen i vardagsrummet. Nej. Och det enda han svarar bara, jag bara testar lite. Nej, det kommer jag inte ihåg. Så jävla bra reklam. Det kommer jag verkligen inte ihåg. Så. I do not remember this. Do you not remember? No, I do not remember that. Är du uppe eller nere? Jag är så sjukt högt upp, alltså. Är du där? Okej. Okay. Jag tror du är långt ner, faktiskt. Tror du det? Mm. Dagens sanning dock var ju att du var inte långt ner. Eller långt upp. Var jag inte det? Du fan, du skickade på botten är ett as. Är du nere i mina gångar nu, eller? Ja. I see. Kanske. Där. Boink. Där. Och sen gör vi så. Bam, bam. Och sen gör vi så. Där. Bam, silly boom. Det är ju helt sjukt absurt. Vart är du, människa? Oh, jäklar vad du är nära. I wouldn't know, för du är helt tyst. Ah, jag är skittyst ju. Shit. Du gör ju absolut ingenting. Du står helt still. Ja, men står du så här helt still? Men hade jag gjort någonting så hade jag ju, hade du bara, ja, men där är han ju. Ja, vad är du, menar att du är rädd för mig? Nej. Vad skulle jag vara det för? Absolut inte. Nej, det är det jag lurar på. Varför skulle du vara det? Mm. Hur kan det här så jävla absurd? Hur kan du vara så långt bort, vet? Men ändå så nära. Jag vet inte. Ah, du är så nära. Jag vet inte. Ja, det kan jag ju inte vara. Jo, du kan inte vara så nära. Jättenära. Ja, alltså, jag hör dig hela tiden, men jag kan ju inte vara så nära för att du är, jag hittar dig aldrig. Jag är väldigt högt upp, kan jag ta dem. Det är bara lugnt. Nej. Jag skulle aldrig ljuga för dig, Wifit. Aldrig. Inte en chans. Jag såg dig! Du är en Hur fan kunde du se mig där? Vart är du ens? Jag trodde det här var en fight to the death. Du bara ja, såg det gömmer ju. Det är ju det ju. Men jag vill ju vinna. Shit. Okej. Ser du var jag någonstans nu, eller? Nej, men jag hör dig. Mm. Jag såg dina fossingar innan. Hur är jag? Är jag nära det, du tror? Det är små lurviga. Är det du som är där? Jag vet inte. För att jag helt plötsligt så är det som att spela med figgen. Jag bara springer runt och letar efter det. Jag har varit klar i fucking 10 minuter snart. Nå. Men det går fort snart. Det är bara att acceptera att ta emot, Whippet. Ja. Vad har vi där? Vi har massor med diamanter. Vad kan man göra med diamanterna med en? Men släng dem i lava. Ja, har vi någon lava här då? Vi kan lösa det. Mm-hmm. Vi löser det, vet du. Nej! Nej! Nej, jag måste göra en pickaxe. Nej! Nu då, jag kommer till den. Det är helt sjukt, det är helt sjukt! Det är helt sjukt, jag bara springer runt och letar efter dig. Vart är du ens? Var jag är någonstans? I will... I will tell you. In a minute. Men vad fan? Vad har du gjort här, Whippet?
Va? Ursäkta? Ja, vad har du gjort här? Upp till Daisy. Kom igen! Där. Hej! Nej, nej! Jag kom in i den jävla... Åh, oh, gud. Har du knockback också? Nej. Åh, oh, gud, hjälp mig. Kom hit nu. Mm. Jag har ju inget liv ju. Fan! Jävla gött. Bara dö! Get out of here! Get out of here! Oh! När klockan hade slått 6 minuter så var jag färdigkittad och klar. Jag har alltså sprungit runt och retat i 10 minuter efter det. Det kan du ha. Det kan eller vara. 8 minuter kanske det tog. Ja, men jag drog den sista rustningen för 5 minuter eller någonting. Det gjorde du, ja. Jaha, men ja. Annars men, var jag... Men vad har du gjort då? Du måste ha sprungit runt och dodgat mig bara. Ja, jag har ju sprungit runt och letat efter dig med. Nej, aldrig! Jo! Jag har gått mot dig och desto närmare jag har kommit, desto längre bort har du kommit. Ja, men jag vill ju ha mitt bröst ju, min bröstrustning. Jag vill skydda mina chipstuttar liksom, så är det ju. Men hur kände du att det gick då? Det gick åt helvete. Du kanske vill ha en revansch en vacker dag? Det vill jag garanterat ha. Har du äran där? Gott folk, glöm nu inte att lämna en fet tumme upp för stackars Jinx som förlorade. Ja. Efter 5-10 minuters letande. Stackaren. Ja. Men... Kommentera, prenumerera, kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi. Ses vi där. Ha det bra. Ha det bra. Hej då.